Nu ska jag visa ett komp som har trioler som rytmisk underdelning. Vi kallar det på tisdag. Vi börjar med höger hand på vänster knä. Och så säger vi på tisdag, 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 på tisdag. Vi fortsätter med det. Och på tis, i ordet på tisdag, lägger vi till höger fot. På tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag. Och det fortsätter vi med. Och då lägger vi till vänster hand på höger knä. På tisdag, på där blir det då. På tisdag, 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 på tisdag. Nu gör vi samma på trumset. Höger hand på hi-hatten. På tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag. Lägg till bastrumman på tisdag. På tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag, på tisdag. Och lägg till virveltrumman på där.